välkomna till min och Jeppes YouTube-kanal. Det här är min stjärna lilla Jeppe som har fyllt 8 månader. Han är en Staffordshire Bull Terrier. Och det är så att vi har fått så himla mycket positivt med all hans träning på Instagram. Så han har tagit min hjälp och vi har startat den här kanalen där vi ska visa er grundträning. Så jag hoppas att ni kommer ha lika roligt som oss att titta på detta. Så titta vidare och ha det bra, så ses vi. Hej då!